God morgon. Är du riktigt vaken än? Det är onsdag. Jag är ledig. Jag tänkte att ni skulle få hänga med mig under dagen. Alltså klockan är 06:43. Jag vaknade vid 6. Trots att jag gick och la mig vid 1 typ. Ja, vad bra. Jag är svinhungrig, så jag har legat här och svarat på kommentarer nu bara. Men nu ska jag göra frukost, tänkte jag. Och så får vi se. Kanske blir en liten näp i eftermiddag innan gymnastiken. Så ja, jag känner mig faktiskt inte så trött. Så lite gröt och lite energidryck, så är jag på G sen. Lite blåbärsgröt. Kickar vi igång dagen. Nu har klockan hunnit bli 6:55. Så det blir perfekt med lite frukost nu. Jag är svinhungrig. Och jag ska spela lite Sims. Och så. Och bara ta det lite lugnt. Och jag fick en kommentar om att lägga ut fler videos när jag spelar Sims, och det kommer komma. Jag vet bara inte vad jag ska göra än, men jag jobbar på det, jag funderar på det. Så vi ses efter frukosten sen. Som avgör vad som händer denna dag. Låt oss läsa det. Ja, det blir jobb. Alltså jag orkar inte. Jag sa ju igår att jag bara, det är nice, jag är ledig imorgon, jag kan ta det lugnt, bara ha en nice dag. Nej, men så blev det kanske inte riktigt. Min, eller våran personalansvariga hörde av sig nu och bara, hej du, jag har ett pass mellan 10 och 19:30. Kan du tänka dig att jobba, även om det bara är några timmar, så är det tacksamt. Jag bara, jag har legat här och tänkt på det nu i 20 minuter. Och så svarade jag, alltså jag kan bara 10-14 i så fall. För vi har ju gymnastik ikväll som jag ska på. Och jag behöver hinna gymma innan dess. Vi börjar 16:30. Så jag tänker att det får bli gym direkt efter jobbet innan gymnastiken. Och nu är klockan 8 precis. Så jag insåg precis när jag svarade, så bara, nej men alltså jag har inte ens tagit upp laxen ur frysen. Så nu blir det till att försöka snabbt som fan tina lax, steka på den, koka potatis och få gjort liksom matlådor. Eller en matlåda till idag i alla fall. Jag orkar inte. Det roliga är med att jag har ju jobbat torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag, tisdag. Och så blir det nu då onsdag och torsdag också. Nej men alltså. Då vet jag att jag kommer sitta där på jobbet och bara, men det är ett kort pass, det är bara 4 timmar. Fan, det här klarar jag. Och så kommer den tiden gå hur långsamt som helst antagligen. Men ja, då. Jag hade lite tankar på att eventuellt åka till Östra fårfarm. Men vi kanske kan göra det på fredag, för de har fått lamm och jag vill dit och bara klappa dem och bara krama och bara gosa in mig. De bara lägga mig i fårhagen och bara, här kom och var mina små barn. Jag är eran lilla lammmamma just nu. Fårmamma kanske heter. Ja. Nej, så jag måste dra igång matlådefixet nu.
Så att jag kan. Och så måste jag hoppa in och ta en snabb dusch. Det är så här, jag vill inte egentligen, men samtidigt så vill man ju hjälpa till liksom. Okej, vad bra. Oj, såg ni någonting? Nej. Bra. Skål på det. Klockan är 08:37. Perfekt. Så om en timme typ ska jag åka till jobbet. Jag insåg att jag har inte ens lax i frysen. Men som tur var hade jag en portion med kycklingfärs kvar. Så jag tänker att den får det bli till lunch. Så blir det även kycklingfärs till middag. Jag har funderat lite, jag vill ju få bort laxen egentligen för att det blir för mycket fett. Jag tycker inte att min kropp reagerar bra på för mycket fett i kosten. Och där är ju alla olika. Vissa reagerar jättebra på högre fett och lägre kolhydrater. Jag funkar bättre med lite mer kolhydrater och lägre fett. Men som sagt, där får man prova sig fram. Men det är vad jag upplever att min kropp reagerar bäst på. Jag funderar lite på om jag ska köra typ kyckling och kycklingfärs både lunch och middag ett tag framöver och se vad som händer. För jag är inte så sugen på att gå tillbaka till torsk just nu i alla fall. Så får vi se. Torsk funkar bra när jag äter det hemma, men just i matlåda så tycker jag inte att det är så kul. Men ja, nu ska jag sätta mig och svara på ett mail som jag har fått från Excuse. Underbara Excuse. Det är alltså dessa, för er som inte vet. Och ska jag kolla på en utbildning som jag måste göra till jobbet. Se när min går ut så jag vet om jag ska göra det nu eller om jag ska vänta lite. Och ja, sen är det typ snart dags att åka. Så jag tänker att vi bara tar det lite lugnt innan jobbet. Och efter jobbet blir det rygg på gymmet. Ändrade planer som vanligt. Nej men alltså, jag har blivit en kvällstränare. Klockan är nu 14:20. Jag har slutat jobbet och kommit hem här nu. Jag kände att... Gud, det susar i min ventilation. Är det för att solen står på kanske och det blir varmt? Ja, skitsamma. Jag kände att... Nej men alltså, det kommer inte bli någon bra träning. Jag vill åka hem och vila. Sen åker jag på gymnastik. Sen åker jag hem och fixar lite middag. Och sen åker jag och tränar efter det. Så att det blir typ vid 9 kanske. Det blir sent som vanligt. Men det får bli väl. Eventuellt så vilar jag i morgon. Så har jag lite extra tid att tvätta, städa och fixa här hemma. Som jag skulle gjort idag. Kan jag göra det nu, men alltså jag måste bara vila lite grann. Jag ska ju iväg och ta hand om typ 40 ungar om ett par timmar, så att Lord mercy, praise me, ge mig styrka. Jag har försovit mig. Eller inte riktigt, klockan är 4:15. Men jag tänkte jag skulle få in med mellis innan jag åker och kissa. Jag är jättekissnödig. Ja, jag är hemma och jag har stekt på 1,5 kilo kycklingfärs. Så nu har jag några dagar framöver.
gjort ris och kycklingfärs här nu till middag. Väldigt, väldigt varmt än så länge. Så nu blir mat. Klockan är 7:30. Och efter maten så ska jag åka och gymma. Succé! Så det blir väl vid 8:30 någon gång. Igen. Doften av brinnande bilar, så det var ju liksom... Så det är någonting. Klockan är 7:45. Så jag tänker mig att jag ska börja göra mig redo för gymmet. Jag har ju stekt färs som ligger i matlådor, så de ska in i kyl och frys. Och så ska jag väl halsa den här. Och så drar vi. Försöka få in lite sjukgymnastik med, för jag har haft lite... Jag tror inte jag sa det igår, men i söndags. Det blev liksom inte att jag filmade. Jag mådde så dåligt i söndags. Jag mådde illa. Min mage var helt upp och ner. Och jag hade jättejobbigt med att andas hela dagen. Så jag fick så här tryck runt hela här typ. Och kunde inte ta djupa andetag riktigt. Och jag blev så här: kom igen nu för fan. In med luft i lungorna. Det var alltså jätteobehagligt. Och sen på måndagen så hade jag fortfarande lite så. Men det var bättre. Det blev mer typ när jag cyklade till jobbet. Så kände jag av det lite extra liksom. Och under träning. Men det har liksom släppt lite nu. Jag märker av mycket mer typ under de dagarna när jag har haft ätardagar. Och ätit lite extra och varit jättemätt. Så kan jag få lite mer ont. Och dagarna efter typ kan jag få väldigt ont också. Och nu är det lite så här diffus smärta. Så att jag var lite så här: ska jag boka en läkartid? Ska jag inte boka en läkartid? Samtidigt som att det känns som att jag kanske... jag ville ha en MR. Så det är väl dags. Men... jag kommer inte ihåg vad han sa att han hette som jag vill boka till. Där finns några olika läkare. Bland annat någon som heter Angeline eller någonting på A. Och hon vill jag absolut inte gå till, för hon var jätteotrevlig när jag var där sist. Men det här är inget diskbråk. Du går till sjukgymnasten så får de fixa det. Det är muskulärt. Och sen visade det sig att det var ett diskbråck ändå. Så ja, nej, det var väldigt otrevlig stämning. Alltså det var inte bara det liksom att hon sa så, men hon var väldigt... jag upplevde henne otrevlig. Men jag vill gärna gå till en kille som han tipsade om. Som ett är duktig på svenska. Jag hatar att gå till läkare som knagglar med språket så att han förstår inte vad jag säger. Jag förstår inte vad hon eller han säger. Och det blir bara så här. Det blir inte bra. Ska jag väl ha någon som kan det svenska språket. Jag är absolut inte rasistisk på något sätt. Men just i den situationen så vill jag bli förstådd. Och jag vill kunna förstå vad de menar. För det handlar ändå om hälsan. Så ja. Han tipsade om en som ska utbilda sig till ortoped tror jag. Så det... han skulle ha någonting specialintresse för just det jag har problem med. Så ja, jag kommer inte ihåg vad han heter. Men jag hittade ingen tider nu när jag var inne. De släpps nämligen vid 17 och så gick jag in på nätet och försökte hitta en. Men det fanns inga. Thank you.
Då var vi färdiga för idag. Klockan är 10:55. Så nu blir det kvällsmål och Sims. Bruna och vita. Alla får vara med. Gud vad min spis ser ut nu efter kvällens matlagning. Oj vad jag måste tvätta den. Ja men oj så gott. Och jag kollar på Svenska Fall på Viaplay. Tips, tips, tips. Klockan är 00:47. Ja, bra. Jag har bara tagit det lugnt och spelat Sims hela kvällen. Och jag funderar fortfarande på vad jag ska försöka göra för något kul ihop med er i Sims-världen. Men det kommer. Kanske i morgon bitti, vi får se. Jag ska i alla fall gå och lägga mig nu och så ja, fortsätter vi imorgon. Ja. Ja, det finns ju trötta dagar och så finns det trötta dagar. Nu är klockan 9:30. Det känns skönt. Eller inte skönt så, men det känns som att jag har fått sova ut. Helt otroligt känns det. Vad är det? Alltså det är som att jag har en bananfluga. Och den ska vara här. Alltid. Nu ska jag gå upp och göra lite frukost. Men så på riktigt. Men oj, oj, oj. Kolla här alltså. Ja, det är så att man kommer få pollenallergi när man sitter här ute. Wow. Nu börjar till och med tomaten växa. Så varm. Klockan är 1:02. Jag håller på att göra matlåda och jag håller på att göra lunch som jag ska äta nu. Och som ni har sett, jag har dammat och jag har kört 2 tvättmaskiner faktiskt. Och sen har jag tömt diskmaskinen, fyllt den igen. Och sådär, så det här känns lite mer ordning och reda hemma. Det är så skönt. Just att jag inte har varit och tränat idag så har jag haft så gott om tid. Och klockan är ju då 1. Vid 3 åker jag till jobbet så att jag har 2 timmar kvar här hemma. Så nu tänkte jag dra fram Sims och så ska jag filma någonting till er. Men jag vet inte riktigt vad. Thank you.
Okej, så jag har börjat med att skapa mig själv här. Och så får jag väl sedan då skapa även min drömman och se hur våra barn hade sett ut. Är det likt mig eller? Inte så va? Men jag fixade lite mat och jag tog fram sås och sen insåg jag att jag har ingen sweet chili så att det är bara sån här grekisk yoghurt. Men ja, jag kan väl äta lite grann till färsen, tänker jag. Vad är klockan? 1:30. Vänner och alla som jag inte känner. Klockan är 14:51. Jag börjar jobba 15:30. Så ja, jag ska strax bege mig bort mot jobbet. Är väl tanken så att säga. Och alltså, jag har hängt mina kläder på balkongen nu. Och ja, den är inte helt helt torr. Men i princip så är kläderna som hänger där ute torra. Och det är ju skillnad från när jag har hängt dem här inomhus till att det nu då är sol. Att det torkar så jävla fort. Alltså annars kunde jag ha det stående i typ 24 timmar innan det var torrt liksom. Jag har dock det här problemet att det blir sån här hårtussar som fastnar på kläderna i maskinen. Ge mig styrka. Jag tänker att ni ska få hänga med mig imorgon. Förhoppningsvis är det fint väder. Och i så fall så ska vi åka ut på en liten utflykt. Träffa lite djur. Ja, vi får se. Jag hoppas på att vi kan komma iväg på det. Det har varit jättemysigt. Men vi ska avsluta med en dagens fråga. Och dagens fråga är: hur berättade du för dina föräldrar att du snusar och hur reagerade de? Min pappa har snusat hela min uppväxt. Min mamma kan väl inte påstå att hon är liksom så här jätteförtjust. Jag brukar ju reta henne, bara ska du ha en? Eller hon bara, nej, usch. Men jag kan typ inte ens påstå att jag har liksom berättat bara, hej mamma och pappa, jag har börjat snusa. Utan det har mer varit så här naturligt bara. Jag har tagit fram en snusdos och de har typ inte ens sagt någonting. Utan det kan också vara att de har sett det här, jag vet faktiskt inte. Men jag har typ tagit fram och tagit en snus så det är ingen som har reagerat på det. Det har liksom inte varit några konstigheter. Så är det. Och sen en annan snabb fråga som vi kan ta är hur mycket snus det går åt på en dag. Och det är lite svårt för mig att säga. För jag har till exempel ett par snusdoser här vid soffan. Sen släpper inte jag med dem utan de ligger här. Sen har jag några på jobbet.
som jag använder när jag är där. Och sen har jag några i gymväskan som jag använder när jag är där. Men jag skulle väl tippa på att det går ungefär en dosa om dagen. Vilket är typ 30 kronor. För er som vill veta det också. Men nu ska jag åka och jobba. Så vi ses helt enkelt imorgon. Tagga det. Det kommer bli jätteroligt, jag lovar. Eller lovar jag det? Men jag kommer tycka att det är kul. Sen hur kul det blir för er. Det vet fan. Men vi ses helt enkelt imorgon. Puss och kram, ta hand om er.